Nej men tjena, hej. Jag sitter här och äter ägg. Hjärtligt välkomna till Grötrapports 13:e avsnitt. Idag så är det grått ute och jag har en ny frisyr. Alltså jag har ingen frisyr idag för jag har faktiskt inte fixat den. Men jag har det egentligen. Eller inte igen. Igår så åt jag fisk. Och jag visade mig naken på stan. Nej, det gjorde jag inte. Nu är det svårt här. Det var så här, att jag kom till jobbet. Så var det. Och så visade det sig att det var bara de andra som skulle ha träning idag. För jag är clown. Och det var inte clown time idag. Så igår. Så jag bestämde mig för att jag skulle gå och klippa mig. Och köpa en väska. Som ser ut så här. Den är jättefin. Och har ett broderi. Där. Kan ni se? Nej, fan. Där. Så. Där. Det ser ut ungefär som en kille som glatt sätter på en tjej. Och att han har tuttar i ryggen. Så jag förstår inte. Men ni kan kanske tolka det åt mig. Ja, så jag stack iväg och hittade en schysst drop-in klippare. Så jag bokade en tid en halvtimme senare. Sen stack jag iväg och skulle köpa den här väskan som är skitdyr. Kostar 2000 kronor från början. Nästa designgrejen, men jag föll för den så jag ville ha den. Men den var nedsatt för att operera till 1400 spänn. Och de ville gärna bli av med den, kände jag i luften. Så jag låtsades vara mycket tveksam. Och min mamma skulle varit så stolt. Hon är småländsk och prutar på allt. Och till slut så fick jag 20% rabatt på reapriset. Och det var inte dumt ska jag säga. Så då tog jag den. Och sen så gick jag och klippte mig. Som ni ser så har jag typ lika lång lugg som jag har haft innan. Så här. Men ja, de har spoofat bort allt hår på sidorna. Vad fan, så. Och så här. Och typ här bak är det också förkortat ganska fett. Och jag har inte riktigt hunnit testa vad jag kan göra med den. Men jag kan ju antingen göra en tuppkam eller någon sorts sån här syntare grej. Eller ska jag sätta upp det i en sån här. Men fasen. Hårbands. Det här var ju lajbands. Okej. Och jag såg en mexikansk man på tunnelbanan. Jag vet inte om han var mexikansk. Men han skulle kunna vara det. Och så skulle han kunna röka cigarr på sin fritid. Han hade en kritstrecksrandig kostym. Och en slips med matchande. Jag vet inte, så här. Sidenäsduk i fickan. Och alltså hade han svarta lackskor. Och han var fet. Värsta godsägaren. Alltså du, om det är någon som har 20 000 kor och dansar underbar tango så lär det ju vara han. Jävla nice. Ja. Det var nog allt. Förutom en lustig detalj. Jag vaknade idag av att mitt alarm ringde. Och så stod det att det skulle ringa 7:00. Men 7:00. Vilket innebär att alarmet måste ha ringt en gång. Och sen ställt om sig. Och jag vaknade inte av första gången. Jag är mycket. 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 Lätt sovare. Jag blundar med ena ögat och har det andra öppet. Så jag vaknar av allt. Men jag vaknar inte av mitt alarm. Och det. Det betyder att jag jobbar hårt just nu. Fläsksvål och trevliga bananer på er allihopa. Ha en mysig dag.